Jag ska derivera den här funktionen. Jag har cosinus 5x. Så om jag deriverar cosinus så får jag minus sinus. Så jag tar f' av x. Men jag har ju också en inre funktion. Här, så Det är kedjeregeln som jag använder egentligen här för att derivera den här. Så derivatan på cosinus 5x det är ju då minus sinus 5x. Jag skriver minustecknet, gör ett litet uppehåll och så skriver jag sinus 5x. Och så tittar jag på den inre funktionen som är 5x. Vad är derivatan på den? Jo derivatan på 5x det är 5 så därför skriver jag minus 5 sinus 5 x